Hej och välkomna till dagens avsnitt av Klubb TV. Idag är vi på plats i Stångebro ishallen där A-laget ska göra upp på isen. De unga mot de gamla, och en som har sett fram emot den här drabbningen är Magnus Eriksson. Ja, det ska bli riktigt kul faktiskt. Det har varit mycket, mycket pep talk och mycket trash talk i omklädningsrummet, så att det, nu är det dags. Jag förstår, så har du en del press på dig. Ja, men i det här sällskapet så ska inte det vara något problem i det här fallet. Berätta lite om din hockeyhistoria. Jag lirade hockey ganska länge, tills jag var 14. Och spelade AIK hela den karriären. Och det gick jäkligt bra. Sen var jag tvungen att välja, och då blev det fotbollen. Och det är jag tacksam för idag. Men det, jag är hockeyfanatiker också. Hur många mål kommer du göra idag? Jag har sagt 5-6 poäng, så det borde vara rimligt idag. Vi ska ha rätt stora förväntningar. Vi kommer nog trampa runt om, eller ganska lätt som jag känner det nu i alla fall. Vilken prestige finns i en sån här tävling? Väldigt mycket. Jag tror det kommer pratas en hel del om det här hela året i omklädningsrummet. Trots att killarna var lite sådär kaxiga inför matchen, så rådde en hel del förvirring i omklädningsrummet när tröjorna och allt annat utrustning skulle kläs på. Efter en stund i omklädningsrummet så var all utrustning på, och det var dags att inta isen helt enkelt. Och där hade våra brasilianska spelare lite problem att hitta balansen och sådär, men till en början. Sen gick det mycket bättre, och en som var riktigt imponerad av brasarna är vår målvakt Henrik Fimpen Gustafsson. Så här sa han efter matchen. Det är jätteskoj. Det är ett avbrott i träningen, plus att alla är med. Det är ingen som lägger sig bredvid Dunte Blomma, utan även brassarna som har låg skridskor ställer upp och tar på sig skydorna. Så det är ju perfekt tid att sammansvetsa gänget lite, och alla tycker det är skoj. Ja, man kan lugnt säga att killarna hade väldigt, väldigt skoj. Och som sagt var Fimpen Gustafsson som var imponerad av brassarna, att de framförallt vågade att komma ut på isen. Ja, men det är jag imponerad av, att de inte bara ställer sig vid sidan och säger att vi inte med, utan de snarar på sig skridskorna och framförallt drar på sig alla skydd. Alltså, man ska veta att åka skridskor första gången utan skydd är inte lätt, men att dra på sig alla hockeyskydd är en helt annan sak. Så att, framförallt är det jävligt skoj att de är med på det och gillar läget. Sen är det ett stort leende på läpparna, så det är bara skoj. Uppvärmningen innehöll en hel del övningar, och under uppvärmningen visade även målvakten Christian Bergström fina kvaliteter. Det yngre laget valde att ladda upp på sitt eget lilla vis, och äntligen var det dags för match. Och när pucken släpptes så var det faktiskt de mindre i de vita tröjorna som satte full fart framåt. Och direkt började spela fysiskt, och de gamla, de hängde inte med här i början, och Magnus Eriksson var på väg igenom. Men Daniel Hallingström valde att fälla honom, och inga två minuter utan en straff. Som den förra detta proffset förvaltade på det här sättet. De gamla tog sig dock tillbaka in i matchen och började så småningom skapa en hel del framåt. Till en början så stod Peter Schubri emot ganska bra. Här ser vi en fin anfall där Daniel Hallingström kvitterar för Old Boys. 1-1 i matchen, och stor glädje bland de gamla. Glädjen blev dock kortvarig hos de gamla, eftersom det vita laget tog på nytt ledningen strax efter kvitteringen, och återigen var det Magnus Eriksson som nätade. Old Boys hade också en hel del problem, som sagt var, i början att hänga med de yngre. Och här kommer 3-1, ganska enkelt och ganska dåligt försvarsspel av de gamla. 3-1 för The Young Boys.
När de äldre skapade någonting, då var ju Subri i mål som rena ramma väggen. En del tuffa tag på plan. Här ser vi Jesper Arvidsson råka lite illa ut. Innan den första perioden var över så skapade Old Boys lite trick och här reducerar Andreas Thompson fram till 2-3 och det blev en match igen. Stärkta målet pressade Old Boys för en kvittering. Men som sagt, Subri var riktigt, riktigt bra i den första perioden och räddade vid flera tillfällen sitt lag. Här gör han en kanonräddning där Old Boys tror att det är mål, men han klarar det. I den andra perioden så var det i stort sett bara ett lag på plan, det vill säga de yngre. De satte full fart och gjorde ett par snygga mål. Här är det vår ny förvärv, Mattias Mete, som nätar. Här är det bra friläge för Old Boys, men återigen Subri spelade riktigt, riktigt bra. Matchen, frustration infann sig hos Old Boys och började bli lite grint under matchen. Här drar man på sig en onödig utvisning och frustrationen var påtaglig hos Old Boys. Straff då för de yngre och det är Oskar Möller som försöker sig på en fint, men Christian Bergström gör en kanonräddning. Här ser vi en incident där Bruno Marinho försöker ta sig till tekning. Oskar Möller stoppar honom och under tiden som han gör det så passar på det yngre laget att göra mål. Strax efter det målet så var det dags igen, återigen dålig försvarsspel av Old Boys och ytterligare ett mål. Det hela ledde till att Old Boys tvingades ta timeout i hopp att hitta tillbaka till försvaret, till försvarsspelet och aggressivitet. Men tyvärr så blev det bara värre och värre. Återigen straff för de yngre. Och den här gången är det Viktor Prodell som gör en Foppa Forsberg och lurar Christian Bergström totalt och gör ytterligare ett mål. Som sagt var den andra perioden var grinig historia. Mycket små tjafs där vår målvakt Jansson var inblandad i en hel del. Här ser vi Oskar Möller tackla ner Jesper Arvidsson. Och straff för Old Boys. Här är det Tobias Nilsson som försöker. Men Sobre gör en kanonräddning och titta den dansen. Han var helt suverän i den här matchen. Och så var det här med vår målvakt Gustav Jansson som drar på sig ytterligare en straff. Och den här gången är det Erik Moberg som förvaltar straffen på allra bästa sätt. I början av den tredje perioden så satte Old Boys lite bättre fart, men Zubri fortsatte att storspela i målet och istället för en reducering så kontrade yngre laget och Magnus Eriksson gör mål på nytt, hans tredje i matchen. Men Old Boys gjorde en stark upphämtning och började hitta rätt och fick hål på den suveräna Subri till slut. Även om Subri gjorde en del fantastiskt fina räddningar. Det var framförallt det yngre laget som slappnade av i den tredje perioden och tog segern ut i förskott. Men som sagt var, Old Boys gav inte upp utan gjorde en stark upphämtning och låg under med 5-9 under ett tag och hade straff att förvalta, men lyckades inte med det. Här ser vi straffen. Bra fart
framåt och Fubri gör en fantastisk räddning återigen. Helt makalöst. Efter det så gav Old Boys mer eller mindre upp och laget drog på sig flera onödiga utvisningar. Här ser vi en straff som de yngre dock missar. Strax därefter så får de yngre ytterligare en straff. Och den här gången är Ante iskall när han bara släpper pucken mellan benen på målvakten. Som sagt var, tre raka straffar. Här har vi en och en. Men den här gången missar de yngre. Och som sagt var, så var det här frustration återigen hos vissa av spelare. Det leder fram till att Old Boys får straff med sig. Det är Jesper Arvidsson som missar den här gången. I slutet av matchen så fastställer de yngre slutresultatet som blir 11-5 till de vita. Och en klar seger och en rättvis seger. Som sagt var 11-5. Och så här sa spelarna efter matchen. Det är bland det viktigaste på året. Det är ju premiär för hockeyn och det känns jävligt stort att ta dem äldre idag. Hur länge ska de få höra på att ni vann? Nej, det kommer man få hela året till nästa match och vi kommer krossa om dem. Ja, så att säga. Det var rätt jämnt i första. Och sen sista perioden så vann vi med 3-2 tror jag, så det var bra. Så vi hade väl bättre ork än de yngre, men de gjorde en stark mittenperiod där. Så att, ja, vad ska vi säga? De käkar lite med pucken också. Hur kommer de att vara kaxiga nu ett tag framöver? Säkerligen. De har den läggningen. Det var allt som vi hade att bjuda på för den här gången från Klubb TV. Vi konstaterar att de yngre besegrade de gamla med 11-5. Var till seende.